I den här genomgången ska vi ha uppgiften. När Said lägger ett straffkast i basket är sannolikhet att han gör poäng 0,8. Det vill säga P poäng. P står ju för sannolikhet. Är lika med 0,8. Och då kan vi också titta på hur stor är sannolikheten att han gör missar. Det här var ju poäng att han gör mål 0,8. Och P miss måste ju då vara 0,2 eftersom 0,8 plus den här sannolikheten måste vara lika med 1,0 alltid eftersom det är 100%. Och det enda som kan hända när han lägger straffar är ju att han missar eller gör poäng. Så tillsammans måste sannolikheten för att göra mål eller poäng plus mål eller miss vara 1,0, alltså 100%. Och 0,8 plus 0,2 är 1,0. Vid ett tillfälle lägger sig två straffkast efter varandra. Då ska vi rita ett trädiagram och bestämma sannolikheten för olika händelser. Och när vi ritar trädiagram, har du glömt detta, kolla min hemsida dallesmatte.se så kommer det hjälpa dig. Men du står där uppe, längst upp ritar du en prick, där står du. Och vad kan hända när du skjuter en basketboll mot mål? Jo, du kan göra mål och du kan missa. Och vad är sannolikheten? Det skriver vi på grenen här. Där har trädiagram på grenen. Och sannolikheten för mål var ju 0,8. Det fick vi uppgiften. Och miss, det räknade vi ut, det var ju 0,2. Det här är då straff 1 kan man säga så här. Kan man sträcka lite om man vill också skriva första straffen är det där. När han gör sen andra straffen, ja då har han antingen gjort mål eller miss. När han tar bollen igen och ska kasta mot basketkorgen, och vad kan hända då? Jo, då kan det ju bli mål. Men det kan också bli miss på andra straffen. Och så skriver vi dit, sannolikheterna är ju de samma. 0,8 och 0,2. Hade ju kunnat vara så att Said också missade första straffen. Och då måste vi utgå från denna. Och vad händer när han kastar andra straffen? Jo, då kan det vara så att det blir mål. Men det kan också vara så att han missar. Och så skriver vi ut sannolikheterna på grenarna här. 0,8 och 0,2. Nu har vi gjort ett trädiagram. Och här har vi ju då egentligen, om man skulle visa detta, andra straffen. Och då ska vi svara på i A-uppgiften. Så ska vi svara på att vad är sannolikheten för att Said gör mål på båda kasten. Det vill säga mål skriver vi då ju. Och så tittar vi, vilken väg är det mål? Ja, han står här först. Mål, det är den vägen 0,8 och den vägen 0,8. Det vill säga jag har ju gått den här vägen nu för att göra mål. Och sannolikheten för det är 0,8 och så är det multiplikation när vi går neråt i trädiagrammet. 0,8 gånger 0,8 är lika med 0,64. Det vill säga 64% chans att göra mål på två straffar. Poäng i första men inte i andra. Det vill säga sannolikheten för mål och sen blir det miss i andra. Och då tittar vi, hur går vi då? Jo, mål först och sen så miss. Då går vi den vägen. Så 0,8 gånger 0,2 måste vi ha då. 0,8 gånger 0,2. Och detta är lika med 0,16. Och sen slutligen, poäng i andra kastet men inte i första. Och då har vi ju poäng i andra men inte första. Då måste det vara miss i första. Och mål i andra kastet. Och hur hittar jag den vägen? Jo, miss i första, då går vi dit. Det är 0,2. Och mål i andra, det är denna. Så det är 0,8. Så då får jag 0,2 gånger 0,8. Och detta är ju också 0,16. Det vill säga 16% chans.